röker den där är. Assalamu alaikum asxaabta sharafta badan kusoo dhawaada channelkayga maalin kaleeto maantana videoyadiisa qarax badan ay haya inkasta aan ka xumahay videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka Sweden wada joogo so videogan Swedish noqon doona aad iyo aad xumahay laakiin inkasta channelkayga Soomaali ku saabsan yahay gabadha saaxiibtay aragtay maantana video ay kamid qaadato channelkayga kusoo biirto ee marti ka noqoto laakiin af Soomaali marka saas ahaan waxa uga dhigaa videogan in Swedish so tax yet miki aad iyo aad waxa u maasantiin daawashada ay daawasheen caadi ahaan mar kale tan isku keena laakiin kuwa Swedish fahmaynin waa ku xumaa kuwa Swedish ka sayna ku soo vi gjorde en video inte så länge sen va och det här är del 2 det verkar som att många gillade den och nu har vi del 2 med oss vi har Jackin här istället för Rom och Kim jag ersätter till Rom och Kim sluta i alla fall It's back in full effect. Free the dogs and the demons. Come on. Jag kan säga mitt namn som det är. Det står Aisha på det så Aisha här. Och yes. Let's go. Vi ska spela eller köra Pest eller kolera del 2. Ingen dyker upp på dina föräldrars stavfester. Eller Det är så roligt att fylla år. Ingen dyker upp på din begravning. Min begravning? Nej, födelsedagsfest. Men jag är död! Jag vill hellre att man kommer till min begravning och läser Koranen på mig. Bra. Jag väntar 100 poängen faktiskt. Ska du tänka på Nej, jag tänkte att folk är närvarande. Vad ska det ge mig? Men det skulle ge dig jättemycket. Det ger dig Koran, det ger dig duett. Hellre att någon kommer till min begravning för då kommer jag känna av din dua och din Koran. 100%. Använd samma lakan för resten av ditt liv. Eller använd samma tandborste för resten av ditt liv. Använda samma lakan. Hallå. Nej, tandborste. Tandborste heller. Är du dum? Jag vet att jag duschar och går tillbaka, förstår du? Nej men kolla, du duschar. Nej. Tänk om du blir äcklig, tänk om du är gul. Nej, du tvättar ju av det. Hur ofta byter ni tandborste? Egentligen. Okej, för all framtid använder dig av e-postadressen. sexy_dragonslayer 1998@hotmail.com eller för alltid ha ett telefonnummer bestående av 50 siffror. Men alltså Nej. Vadå? Sexy_dragonslayer. Yeah, I'm a dragonslayer. Så jag kör den där. Tänk när du söker jobb. Inte det där. Eller du ska mejla, vi ser du pluggar, du ska mejla din 50 nummer, hur fast ska jag komma ihåg det där? Nej, vet du vad? Jag kommer rubrik som Aisha. Ja, så alla men vet men I'm be the dragon slayer till I die. Sexig också. Put it in there. 50 siffror för att jag har hjärnan till det. Jag kan inte byta nummer nu så jag ska inte bry mig för det är 50. En partner som snusar eller en partner som röker? Som snusar. Snus. Snus. Nej, alltså helst inget av det. Bitch is a crackhead. Okej, vet du vad hon fyller faktiskt så det ska vara snäll. Ha en humor och personlighet älskad av alla. Var fruktansvärt intelligent och väl möblerad innanför skallbenet. Det är bra gärna. Jag ska hellre vara smart. Hellre det också. Att jag älskar dem alla. Att du älskar av alla. Aldrig. Nej, jag vill vara intelligent antagligen. Jag vill vara Jag väldigt med. kunnig. Vår framtida lärare by the way. Snart färdig faktiskt. Bröstvårtor som blinkar i olika färger eller naglar blinkar. Du vet Christmas lights. Eller naglar som är gjorda av porslin. Ja, men hellre bröstvårtor som lyser för jag har 2 stycken, det är bara 2 som lyser. Kolla. Ska jag gå Om runt man med har sån eller naglar av porslin och tänk varje gång jag får sönder, det är glas. Nej men glas. det är jättesvårt. Ja, Med men glas går ju sönder. Hur ska jag gå runt med glas? Om jag kramar någon ska jag tänk skära dig, mig det är eller? glas, det är farligt. Det är jättesvårt. Jag tror bröstgrejen delar. Har en näsa lika stor som en hajfena eller har bröstvårtor lika långa som hopprep? Men i alla fall, jag skulle hellre vilja vara en Pinocchio. Nej. Inte ens en jobb kan rädda dig. Skulle jag snurra runt hela? Sen lägga Nej, men man kan ju klippa. Bröstvårtor, jag kan klippa din del av din kropp. Ja, men du kanske ligger ner och söv. Men nosejob, du kan inte säga nosejob för det är ditt ansikte. Vad sa du Nameless? Jag sa jag hade valt hajfena som nose. Jag med, jag tror jag skulle vara med en... Ska stå bakom. Jag skulle ta bröstvård och så skulle jag Det är operera vårt mig. det är så antingen bryta en kaninsnacke eller stoppa ner en sköldpadda i en mixer. Oh my god. Alltså vad hemskt. Nej, jag bryr mig inte om sånt här. Jag hade brutit nacken på kanin. Jo, vet du vad? Jag skulle stoppa in sköldpaddan. Det kan gå in i sin Det här är skal. skalet. Det kan bara krypa in i skalet. Exakt, jag tror inte Det blir väldigt hårt, det går inte jag tror sönder. mixen kommer gå sönder. Ja. Så sköldpaddan överlever. Nej, jag hade brutit upp. Alltså det är shit. Sist hon ville grilla. Det är samma kvinna som ville grilla en katt. Så varför blir vi förvånade?
Det låter Nej! Nej. Hellre att vi går på din begravning eller att du är på vår begravning. Vad snackar du om? Här att ni kommer till mig. Jo men vad hade vi Sorry, hellre valt? börja om. Yani hellre att du är död och vi kommer på din begravning eller att någon av oss dör. Vet ni på vår vad? begravning. Får jag säga en grej här? Nu kommer jag vara Alltså, det är det jättetaskig. värsta som Jag finns. skulle hellre vilja gå på deras begravning. Vet ni varför? Vänta. För de här kvinnorna skulle aldrig komma ihåg mig. Men jag skulle komma ihåg dem och läsa Koran på dem. Det där var jätteelakt Asha. Ja. Det där var Men jag skulle läsa Koran på er. Men ni skulle aldrig komma ihåg mig. Varför säger du så? Jag skulle berätta det varje dag. Vad flyger du? Jag svär på Gud. Varför runt med en död kattunge i byxfickan under 12 månader? Att man går runt med en död fisk. Nej, vad står det? Vill ni gå runt med en död kattunge i fickan i 12 månader eller äta upp en död kattunge? Alltså, what the fuck, vadå äta upp man? Vadå, du skulle grilla en katt? Ja, hellre att jag fucking har den i fickan bara i 12 månader. Nej, Jo. vet du hur luktande det är? Äta! Ska du äta en katt? Nej, men jag blir av med det en gång. Där. Hallå, du äter kyckling, det är kött gumman. Jira yani. Nej, det är inte vad det är, du är Alltså jag vill inte göra något av det här. Yalla Nej. bara gjorda om här. Jag skulle aldrig klara av att äta den. Jag skulle aldrig klara av att Nej, äta men den. tänk om jag ska gå och grilla den åt dig. Jag tänker Den salt på kan- den. Men vet du? Vet du vad jag skulle göra? Jag skulle grilla katten, jag skulle ha salt och citron på den. Sen bara blanda Du det som på en inte gång. skulle grilla en katt. Du kommer se EU för det första. Okej. Ramla ner i en tank med avföring. Eller ramla ner i en grop med ormar. Nej! Alltså, om jag ska vara ärlig. Nej, vänta! Vet ni? Ta det här. Äckligt. Nej, ta den här. Hallå? Jag vet inte, titta under Okej, mig. lyssna. Titta under mig. Håll käften! Där. Titta ormarna! Nej, alltså hålla er seriöst, ni fattar inte hur. Nej. Men i alla fall, Men lyssna. hellre bajs. Jag skulle sova i bajs, äta bajs, leva i bajs resten av mitt liv. Jo, Jag- Bajs. Nej. Aldrig. Aldrig. Tänk om det inte är giftiga Nej, ormar. Nej, jag är liten. Seriöst? Walla ingenting. Nej, vi Okej, har lyssna. på den här frågan. Jag vill ormar. Använd inte ordet! Säg djuret. Djuret. Jag är samma som du. Jag vill dö imorgon än att sitta och chilla med ormar. Lyssna, Ja, om du men det- hoppar. Vi säger du hoppar ner. Ja, men bajs. Tänk om det typ... Jag skulle hellre vilja dö imorgon än att sitta och chilla I alla fall, Okej, men jag kör skulle andra duscha i frågor. bajs, äta bajs, leva i bajs. Förlåt, jag vet att det är vidrigt. Det där är vidrigt. Men det andra djuret, Tänk om det är någons bajs man äter. kan någon bara hoppa Tänk över den den frågan? stryker. Nu ska vi ta och chilla till oss. Äta lite gott och blandat för den här kvinnans födelsedag. 1, 2. Grattis Jacke! Vi ska leva, ja vi ska leva, ja vi ska leva ut i 100:e år. Inte för Jacke! Jacke blir 35 år! Happy birthday to you! Vänta, varför alltså? Grattis hjärtat! Tack så Vänta, mycket. Hurra! Hurra! I alla fall, jag ska avsluta den här videon. Tack för att ni tittade på vår video. Och om ni vill se en del 3 med dessa dumskallarna. Nej, då ska vi ersätta i Ash istället. Jag är hjärnan i den här familjen alltså. Vet du hur mycket krävande det är? Det jag skulle vilja säga bara tack för att ni tittade på vår video. Och subscriba, likea och kommentera. Dela med din mormor. Hon kan sitta där och titta med förstoningsglasögon. It doesn't matter så länge hon får ett gott skratt utav det hela. We love you, we love it. Anyways. Hej då!